Hej på er och god morgon och välkomna till en ny vlogg. Idag är ingen vanlig dag för att idag är det Alla hjärtans dag den 14 februari. Alltså så mysigt. Jag har verkligen haft en jättemysig start på Alla hjärtans dag. Jag ser ju ut som ett troll. Men jag har sovit gott. Igår började lite min Alla hjärtans dag. För att när jag kom hem från stallet så blev lite överraskad av Carl. Han hade köpt blommor till mig och choklad. Och han var så söt för att när jag kom in från dörren, jag såg direkt på honom. Alltså hans ansiktsuttryck att det var någonting. Och jag bara, okej, vad är det här nu? Och han bara, jag har varit lite busig. Och så sa han så här, jag vet att jag har lärt att stå imorgon. Men du förtjänar blommor redan nu och jag kan inte vänta. Så jag fick blommor och choklad redan igår. Och jag ska visa. Här har vi röda rosor. Och det var bra att de kom i en sån här förpackning. För att då kan jag torka dem. För att där uppe har jag 3 stycken buketter jag har fått av Carl tidigare år. Förra året så fick jag inte så att jag kunde spara dem. Men jag fick ju blommor i alla fall. Så det var jättegulligt. Så att när jag har möjligheten så vill jag jättegärna spara blommorna. Och liksom alltså så att de torkar. Några blombuketter. Så jag fick de här och sen fick jag det här, geléhjärtan och choklad. Och det här, alltså så gulligt. Planen idag är att vi ska ha det lite lugnt hemma. Han jobbar ju till 4-5 idag. Och ikväll så tänker vi att vi ska köpa hem sushi och ha det mysigt här hemma. För att vi har varit iväg ganska mycket på olika ställen. Vi har varit på Ystad, Saltsjöbad, vi har varit i Helsingborg och vi har varit runt ganska mycket och så. Så att, och Carl har jobbat en del och så. Så att vi kände att vi gärna ville ha en liten hemmakväll och köpa hem gott att äta. Så det ska vi göra och det ska bli jättemysigt. På förmiddagen så fick jag några sms. Och då var det verkligen mina vänner som har köpt alltså Alla hjärtans dag grejer till mig. Och alltså, jag blev så himla varm i hjärtat. Så av min vän i Kalmar så fick jag att jag kan hämta ut ett sånt här chokladhjärta. Alltså, Och av min andra vän så fick jag att jag kan hämta ut en kall dryck på Espresso House. Alltså, jag älskar mina vänner så mycket. Och jag har verkligen folk runt omkring mig som alltså verkligen bryr sig om mig. Och ja, alltså jag blir bara så varm av att de så, åh, de tänkte på mig. Och jag blir så lycklig. Men planen nu i alla fall, det är att jag ska göra mina naglar. För att nu har jag verkligen filat ner alla. För att det var så här att jag för typ 2 veckor sedan, jag minns inte. Så ramlade jag av när jag red och bröt typ alla mina naglar. Och sen så var det en, den här, som verkligen alltså bröts in genom min egen nagelplatta. Så att jag behövde fila ner och låta det växa ut. Så att det är därför jag inte har några naglar nu. Men jag ska då göra nya naglar idag. Och jag tänkte ju, cheesy som jag är, göra något som har med Alla hjärtans dag att göra. Och jag hittade den här inspirationsbilden som jag tyckte var så fin. Och det är de här. Så det är typ lite ljusrosa French tips med lite hjärtan. Så att det här vill jag jättegärna göra idag. Mysigt. Och igår kväll så gick jag och Carl en promenad. Vi gick, hur mycket gick vi? Typ 5-6 kilometer. Alltså det var så mysigt på kvällen. Och så gick vi och pratade och sånt här. Så att jag vill väldigt gärna gå lite mer på promenader. Så att nu när jag ska göra mina naglar ska jag faktiskt ta och promenera lite i tanken. För att det är ganska nära. Det är bra att röra på sig. I'm not one of those who easily can open up and let somebody close. Nu har jag kommit hem igen och det var faktiskt mysigt att promenera dit. Det var ju liksom 20 minuter dit och 20 minuter hem.
Så det blev ju perfekt. Och nu håller jag på här och kokar lite pasta. Igår så gjorde jag en köttfärssås. Så att det finns över, så jag ska ha det till lunch. Och alltså mina naglar, de blev så himla söta verkligen. Ni såg ju, men alltså. Alltså how cute. Love them. Och sen så var jag inne på Willys på vägen hem också. Och då köpte jag bananer. Och jag köpte jordgubbar. Så jag tänkte att jag ska smälta choklad. Här. Och ja, doppa jordgubbarna i. Så vi kan ha ikväll. Så det ska jag göra sen. Och sen så köpte jag också ett litet kort som jag ska skriva i och ge till Carl. Mysigt. Ja, nu ser jag fram emot spagetti och köttfärssås. Och så ska jag kolla på Love Island. Alltså gårdagens avsnitt. Alltså, vad blir det? Måndagens avsnitt den 13 februari. Alltså ni som såg det, alltså det var det sjukaste. Och jag, alltså jag bara... Jag kan inte vänta till nästa avsnitt, för att det har så här kommit in fyra nya tjejer. De fyra originaltjejerna, om man ska säga, de har blivit kickade till ett annat hus. Alltså, det är sickening. Julia, hur går det för dig? Ja, det är med blandade känslor som jag... Okej, nu så ska jag göra det här med jordgubbarna. Så då tar jag chokladen då. Knäcker i bitar. Så, in i mikron. Some people might say I am afraid, but I just do things my own. I don't know why, 'cause I don't like people pleasing. And sometimes they don't see what defines me, but I don't need them honestly, 'cause I got you. Everybody else makes me feel small and done and lost, but you're not like everybody else at all. You're the only one who makes me talk and walk so tall, 'cause you're not. Nu har klockan blivit strax efter 4 någonting. Och jag ska nu ta och be mig till stallet. Jag har skrivit på mig ridkläder. Och ja, jag ska ju syssla. Jag ska ta ett pass i paddocken, tror jag. För jag hoppas, jag tror att det har, vad heter det, tinat där på marken. So that's the plan. Och snart kommer Carl hem. Och jag har ställt fram mitt lilla kort på bordet. I love being cheesy. Du är duktig. Du är duktig. Nu är jag hemma från stallet och ridpasset gick faktiskt bra. Så det är skönt. Nu ska vi se, ska jag ta med jackan. Och Carl tog nu bilen för att köra in och hämta sushi. Medan jag ska hoppa in i duschen. Ja, för att jag luktar häst. Och sen så ska vi då äta sushi. Och... har du mysigt, kolla på någonting? Kanske, vad heter den här serien på, är det HBO? The Last of Us. Alltså, kolla vad lockigt mitt naturliga hår har blivit. Alltså, Jesus. Visit! Du får min egen fisk.